mycket ni vet om konserten idag, men bandet som ska spela idag, de har duo. Va? Oh, förlåt, duo. Duo. Han var tvungen. Ja. Med deras singel Angels så toppar de inte bara listorna i Sverige, Norden, utan även Europa. Nu har vi dragit dem, slitit dem från deras studier där de sitter och jobbar på senaste plattan, ska jag säga. Här kommer de, Broken Door! Hej! Vi tar er en gång till, vi älskar applåder nämligen. Kan vi få den här presentationen en gång till? Vi tar om det där bara. Kan vi få en presentation? Ser du samma? Så när ni kommer fram här, då får vi se otroligt jubel och sådär. Det är ju måndag morgon så vi måste komma igång lite, eller hur? Ja. Eller hur? Schysst sådär va, det känns bra att skrika lite grann. För gillar ni måndagar? Eller gillar ni fredagar bättre? Undrar varför ja. Men idag ska den här morgonen ska bli jäkligt kul. För nu ska vi försöka underhålla lite grann. Det här är Tobias. Hej. Och jag heter Kjärn. Det är alltså du och Broken Door. Det är nämligen så att från början så är jag från Gisnehamn. Vilken skola är ni från? Eller är det från olika skolor nu? Cool. Den som kan urskilja vad det där var, den är bra. Jag gick på en skola, jag ska inte säga vad jag gick på, för då kanske någon buade, jag vet inte. Men jag gick i alla fall grundskolan i Kristinehamn. Och så gick jag även på musikskolan som då är med och kompar oss idag. Vi har repat i ungefär en dag till lördags, man kan inte tro det. Och så hade vi en konsert igår för fullsatt Kristina Teatern. Och det är fullsatt nu också, det var kanon igår. Vi tänkte börja med en låt som handlar lite grann om drömmar. Är det någon som spelar instrument här inne? Ni kan räcka upp en hand ni som spelar. Ja, det är några. Ni kanske drömmer om att ni någon gång ska stå på en stor scen på Wembley eller något sånt där. Finns det någon som gillar fotboll? Ni, finns det någon som spelar någonting, idrott, håller på med någonting? Om ni... Ja, det ser, fick vi nästan upp alla händer. Skitbra. Nej, men, och någonstans så är det väldigt viktigt att man måste drömma. Om man får kanske vara bäst i världen eller något sånt där. Vi tänker musik och ni tänker det ni vill bli när ni blir stora. Och den här låten som vi tänker bjuda på nu, den handlar lite om de där drömmarna. Den heter Time for Changes. Thank you.
Thank you.
Oj, oj, oj. Jag tror inte att det är något så mycket händer just i den måndag morgon i Kristian. Men det går. Ge själva en liten applåd. Fantastiskt. Om ni skulle bara veta hur det ser ut härifrån. Det är mycket, mycket snyggt. Det är så snygga. Men så här är det ju. Vi har ju också idoler, om man ska kalla det. Eller folk som vi tycker gör någonting bra musikaliskt som man blir imponerad av. För imponerad blir man ju hela tiden, hoppas jag. Och det här är ett band som är så för mig i alla fall, för Pierre också tror jag. Ett band som heter Coldplay. Och en låt som heter Viva la Vida. Det är lite featuring till våra stråkar här som jag får på, tycker jag. Så jättemycket. Och så här många akustiska gitarrer, det vet jag inte om ni har sett på en scen förut. Så ge dem en applåd. Yeah.
bra! Vad duktiga ni är på att sjunga. Ni är ju liksom världens största kör, att säga. Är det ni som ska vara med i körslaget nästa gång? Men då kommer vi att haffa det. Visst var det någon som gillar lite fotboll här? Jag tänkte dra ett litet turnéminne. Både jag och Tobias gillar fotboll jättemycket. Vi pratade fotboll ganska mycket och vi skulle spela en spelning i Sälen. Är någon som har varit där och skyddat kanske? Ja, det är kul. Vi var där på kvällen och skulle underhålla och spela. Och precis innan vi skulle gå upp på scenen, då gick ryktet att Zlatan skulle komma hit. Det vet ni vem det är, va? Vi tycker han är så sjukt duktig och vi avgjorde honom, så att när vi väl gick upp på scenen och tittade på vår vänstra sida och såg att Zlatan var där, då blev det så här, vad kul! Det var kravallstaket, det var killar med headset och svarta kostymer runt Zlatan. Och när vi spelade gigget så bara var det såhär, åh vad kul! Så spelade vi spelningen. Och efteråt när man har gjort en spelning så går man in i något som heter loge, och det är bakom scenen. Och det brukar man prata om hur spelningen gick, hur publiken var och sådär. Men inte den här gången. Vi snackar bara om att Zlatan var på vår spelning. Vi tyckte det var så coolt. Så när vi satt där och pratade om Zlatan efter spelningen i logen, så kommer Zlatan in i logen. Det var stort. Då blir man inte såhär, oj. Ni har ju idoler, och han är våran fotbollsidol. Vi bara säger, shit, och han är här, vad ska vi göra? Då säger han, hej Zlatan, kan vi få ta en bild? Och då säger han, för det har ni aldrig hört förut, eller hur? Det är ingen som har velat ta en bild på Zlatan. Och så här, absolut! Så radar vi upp oss, Tobias på den här sidan, jag på den här sidan, och Zlatan i mitten. Och ni ser att jag är väldigt lång, och Tobias han är lite längre än mig, eller hur? Bara lite. Sen man måste säga något när man står där och har chansen att få prata med världens bästa fotbollsspelare, tycker jag, eftersom att man var i samma rum som han, så blir han ju ännu bättre. Då slänger jag ju med något som att du är så otroligt bra. Schysst alltså, det är så kul att du är här. Man. För det har man inte heller hört någon förut. Då ska Tobben kontra. Och så ställer han sig och tittar så här. Är du alltid så här lång? Det tycker jag är värt en applåd. Och det som man lär sig, det gör ingen om jag gör fel. Ibland. Och det gör ingenting att ha idoler. Vill ni höra lite percussion? Då svarar ni. Vill ni höra lite percussion? Thank you.
Niklas. Jag tycker trummorna Niklas. Så vi ska väl ha lite trummor också. För oss, men får vara här med er i sina hand.
det får man leta efter. Eftersom ni är så många och är så otroligt snygga just idag, så tänker jag att då kanske vi får ta en bild på er. Så lägger vi upp det på vår Facebook-sida. Ja. Kan vi få en med dig så bara håller grovet lite, så vi kommer att bli mycket snyggare om du spelar gitarrgift när vi tar ett foto. Spela lite bara. Emma. Och mina stånd håller på och pratar då. Så det ska se riktigt bra ut, så ställer ni er upp allihopa. Bara ställer du. Och så, för att få ut i den vida världen, ska få se hur kul vi har i Kristinehamn. Kommunala musikskola och alla skolelever här. Så tar vi bara alla händer, sträcker upp dem rakt upp i luften. Alla händer i luften så. Och så tar vi bilen. Ni kan skrika också om ni. Fantastiskt kul och tack till musikskolan för att ni har gjort den här konserten med oss. Och framförallt ett stort tack till alla elever och lärare på musikskolan som har gjort det möjligt. Ge dem en stor applåd. Förut så klädde jag akustiska gitarrerna och stråket. Nu måste jag ju credda blåset också innan vi avslutar. Här har vi en fantastisk blåsektion. Sådär! Det var väl alldeles. Tack så hemskt mycket! Ha en underbar dag och vecka. Och nu kanske måndagen redan efter det är lite bättre. Vi ses en annan gång. Hej då!
Thank you.